Arto, kom hit och öppna. Kom hit och öppna. Arto, kom hit. Nå, vad har du fått där? Kom och se. Kom och se. Kom hit så får Lena se. Sitt där lite så ser man till bättre. Artur! Har du fått en sån? Har du fått en sån? Ni bytt nog presenter nu, den där skulle vara åt Alfred. Men det är okej. Har du fått en sån? Jag vet inga papper. Här. Oj, Joko. Har du fått en sån? En porkana? Har du fått en porka? Wow! Jag tror den piper också. Jo, wow! Jo, där är mera paket. Alfred, nej, det är min kannycka. Alfred, det är min kannycka. Här. Joko.